Hej och välkomna till ännu en liten video. Och idag så tänkte jag att jag skulle typ testa något det här. Vad heter det? Turbo Dismount. Och ja, jag köpte det igår. Jag har spelat totalt i 67 minuter. Så ja. Nu kör vi free fly här, det var inte bra. Så. Så ja, jag tänkte vi kör den här banan. Så är det. Och så har vi min fina poster också. Aj. Måste ha gjort ont. Motorcykel Carly. Hej Carly. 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 Det är lite konstigt där Carly. Oj. Carly, lever du? Ta den andra level. Den här har jag inte kört förut. Shit, vad ska man göra här? Nej! Åh, gud. Jag har inget ansikte. Jag har inget sån här ansikte som de flesta har. Men ja, ni får väl nöja er med det. Lite konstigt där. Fastna. Ganska bra i alla fall. Oh shit. Nu var det självaste bilen då. Här är karaktären, här är bilen. Åh oh, gud. Det var ingen rolig bana. Usch, fy, blä. Ta en annan bil. Vi tar en stol. Boss throw. Och det är jättefort. För att vara en stol. Hej. Skateboard. Här måste vi kunna. Men en annan karaktär. Mr. Reach. Du åker ju helt perfekt rakt. Mr. Reach. Aj! Fan. Jag skriper den. Kör lite igen. Heja! Gud. Inte så mycket som händer. Obstacles. Oh yeah. Full speed. Yeah. That's how you do it. In Sweden. Snälla, du fastnar med en fot där. Kan vi ta någon annan bil? Nu ska vi ta en annan bil. Carly i stashet. 4, 2, 3. Here we go. Går sig på en backflip. Åh, det var inte bra. Nej. Ah. Vad säger du? Ganska ont tror jag det skulle ha gjort. Han tappar. Alltså de där bilarna flyger ju. Tappa ett ben och två armar. Kanske fot också. It's a me! Mario! Shit! Det jag vet är att den här flaxar. Skulle kunna göra det nu också. Men det var ingenting man ville göra direkt. Men vi tar den här. Mini. Dismount. Full speed, ja, ja. Vad säger du? Ah!
Nej. Åh. Jättebra på att köra, lilla gubbe. Har ni pose? Snyggt. Så. Där åker vi, håller i dig. Upp och ner går också bra. Aj, tack. Liten backflip. Oh, aj. Ser ut som en brödrost med en arm. En brödrost ser ut som. Brödrost, mitt i gatan. Hur kom den dit? Liten backflip här. Och stopp. Alltså du är ju liksom Spider-Man. Du flyger. Nu blir du en brödrost igen. Brödrost med ett bröd på. Ta en ny pose. Okej. Trevlig. Cyklar bra. Lyssna på. Du cyklar uselt. Bästa cyklisten jag sett. Flyga iväg sådär. Wow. Wow. Nära full speed. Kör. Oh, perfekt. Hamnar typ på taket där, men ändå. Uppsteg. Okej, det är fortfarande tugg upp här. Lycka till! Det var inget kul. Inget kul alls. Snyggt. Sådär. De bajsar lite. Skiter medan man kör bil. Så brukar jag göra. You know. Åh. Tappa bakdelen lite, men annars är det bra. Kanske framdelen också. Faller bilar från himlen, det är ju logiskt. Det är mycket, mycket logiskt. Har inte hört talas om stormen Linus? Oj, sticka bort den. Hör Jack, får Jack Septicai. Wow. Jag gillar den här posen. Där bak kan man också sitta. Ser som nu ska börja springa lopp här också. Kom nästan över hela. Gud. Du är en legend. En legend med 2G. KG. Legend. Ska börja räkna ner ändå därifrån. Långt flög du. I alla fall. Nej. Nu måste vi ta den här fina rosa bilen. Rosa är bästa färgen. Så kan man också göra. Då åker vi... Att du välter i det här fallet. Ska vi se, vi kan
pausa lite så vi kan få en bra time när jag gör. Men fram då. What? Oh shit. What? Alltså de här bussarna är magiska. Jag lovar, de är magiska. Nu ska vi se här hur det gick till. Där, den får lite, nej. Wow. Wow. Nu ska jag åka till skolan med full speed. Ingen fara. Det gick bra. Ingen är skadad. Alla är ju skadade. Det är bra parkering också. Du fick bara bil över dig, men vad är det? Plog. Så där åker man till skolan. Oh. Nu åker vi till skolan, pappa. Aj. Ligger du bilar lite här, mitt i gatan. Corley fixar skiten. Hänger lite här under, tänkte du va? Okej, sista åket för den här videon blir ett fågelåk, Flappbird. Säg först släpper börja det. Oh, full speed på sista åket. Quack, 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 quack. Aj. Du tog med dig. Hallå. Han tog med sig min kompis. Det var inte snällt. Tack. Om ni gillar den här videon, varför inte trycka på gilla-knappen och ge den en mjuk tumme upp, heter det. En mjuk tumme upp och prenumerera. Så ses vi i nästa video. Hej då. Nu kommer han dö. Ganska säker på det va? Snälla! Ja! Han flög iväg. Liten volt där också. Aj, några volter. Huvudet lossnade.